Behaglig, ekologisk, pålitlig, snygg, ekonomisk, sexig, ekonomisk, miljövänlig, smart, återanvändbar, cool, rolig. Här sitter jag nämligen med en produkt som storföretag som Libress, OB, ja till och med Apoteket, ICA och Coop har försökt hålla hemlig och ta bort från marknaden. Och varför är det så? Jo, för menskoppen, som jag har här, är nästan omöjlig för stora företag att profitera på. Den marknadsekonomi som idag styr våra liv överlever endast om man gör en billig produkt som man kan sälja för så mycket pengar som möjligt. En produkt med kort livslängd men med ständig efterfrågan. Och vad tjänar man då inte mer pengar på än just mensskydd? En produkt man har kanske 3-4 timmar men som man ändå behöver ha ständig tillgång till i 40 år av sitt liv. Företagen kan ta ut en oerhörd profit eller vinst genom detta. En vinst som med största sannolikhet hamnar i företagsägarens egen ficka. En företagsägare som enligt statistiken kommer att vara en man. En man som aldrig kommer vara beroende av vare sig bindor eller tamponger. Jag hade jättemycket mens. Och jag gick in på en av de här jättetyp äckliga toan som fanns. Där det finns ett lite typ gardin man kan dra fram för sig, det är inte alls privat, det finns även hål genom materialet och jag var typ full och sånt. Och sen tog ut min menskopp och den ramlade ner i den här punktån som aldrig blir tvättad. Och jag var typ, vad fan ska jag göra? Jag har ingen bind, jag känner ingen som har mens som är här ikväll, ska jag spendera hela min kväll på liksom att fråga alla om de kan hjälpa mig. Musiken är så hög. Ja, men vad fan. Jag tog upp den från den här värsta äckliga toan. Och tvättade den. Jättebra. Använde den. Äckligt. Men också ganska roligt så den överlevde. Menskoppen som är gjord helt i silikon har evig livslängd. Och när den är full så tömmer man den bara. Och kan återvända den gång på gång. Tack vare det vattenavstötande materialet suger menskoppen inte åt sig någon vätska, så den passar perfekt att bada med och förhindrar uttorkning som kan leda till irritation. När menscykeln är över, då kokar man den bara i en kastrull för att ta bort eventuella bakterier. Sen är det bara att använda den igen. Det kan kräva en viss träning i början, men när du lyckas mästra menskoppen äntrar du världen med känslan av att du klarar vad som helst. Jo, vi hade varit ute i skogen i en aktion i Norrland. Vi skulle ta oss in på ett militärt flygfält och sen blev vi gripna av polisen. Och då skulle de genomsöka våra väskor och där låg den, menskoppen då alltså. Polismannen som rotade igenom väskan tittade och tog upp och väldigt konfunderande vad det här var för någonting. Det kan ju tilläggas att vi hade målat med rosa färg och en menskopp har ju liksom måttsträck så han tittade väldigt så och undrade om det hade kunnat finnas med i själva aktionen. Men det roliga var också att den menskoppen var använd och inte kokad då eftersom vi hade varit ute i skogen, så att fick han lite mensblod på fingrarna. Ända sedan det gamla testamentet skrevs, där det berättas att menstruationen är en konsekvens av Evas synd och svek mot Gud, har det betraktats som något skamligt. Denna tanke har levt kvar i vår västerländska kultur och mens ses fortfarande som något lite äckligt som man gärna inte talar högt om. En gång gick jag runt och letade efter min menskopp. Jag visste inte vart den var. Jag visste att jag hade lagt den någonstans på något bra ställe. Jag gick runt och letade och letade och letade. Sen så efter en stund så såg jag mitt barn springa runt med en i munnen och bara, nappen, nappen! Vad jag tycker är bra med min menskopp är att den finns där när jag behöver den. Jag behöver inte springa ner till affären och köpa tamponger längre, utan jag har det jag behöver hemma.
I tv-reklamerna försöker mensskyddstillverkarna kringgå det faktum att det faktiskt är blod det handlar om, genom att visa en blå vätska. Detta upprätthåller myten och förnekelsen utav mensen. På grund av denna syn som finns i samhället så betraktar många menskoppen som något äckligt och ohygieniskt. Det är för att man kommer närmare kontakt med sitt blod och med sitt kön än vad man gör när man till exempel använder binda. Att låta kvinnan känna sig obekväm och obekant med sin kropp, sitt kön och sin sexualitet är ännu en byggsten i patriarkatets stora borg.